med bortaresor och Djurgården? Det bästa med bortaresor och Djurgården är att träffa nya Djurgårdskamrater. Och gamla också. Yes. Och få dela glädje med spelarna och fansen. Det är det som är grejen. Alltså resan gick ju smidigt och matchen, ja, det är en spännande match framför oss. Ja, och Färjestad har gått lite sådär sämre än förväntat, så ja. Och det är ju klassiskt rivalmöte. Vi har mött dem många gånger i slutspelserier och lite finaler och sånt där genom åren. Så att, ja, det är alltid en spännande match mot Färjestad, mycket prestige. Färjestad-Djurgården, alltid ett rivalmöte. Och det kommer bli tufft. Det kommer avgöras på uddamålet, alltså, det är jag övertygad om. Så, men kan vi fortsätta? Vi slog Skellefteå i torsdags med 5-0, så Färjestad borta, det ska gå. 3 poäng ikväll. Ja, första bortamatch med ishockey, så det blir kul. Första bortamatchen för mig också, ska jag säga. Jag har gått på Djurgården i över 20 år, både fotboll och hockey. Men det här är första gången som jag är utanför Stockholm på en bortamatch i hockey. Jag var i Södertälje, i Scania Rinken någon gång på 90-talet när vi mötte dem. Men det här är första gången som jag är på en riktig bortaresa i hockey. Det är det. En kille kom fram till mig och bad mig gå upp och agera klackledare. Och det, ja, fick jag ta och göra då efter bästa förmåga, och det gjorde väl skillnaden lite stor. Vi älskar Djurgården! Vi älskar Djurgården! Vi älskar Djurgården! Ja, det började ju med att jag plockade upp dig i Älvsjö, sen Emil i Sumpan och slutligen Andrei där på en busshållplats mitt ute ingenstans i närheten av Enköping. Och så, ja, fortsatte vi då vår färd på E18 och såg lite älgar och sånt på vägen och ett antal EPA-traktorer och så vidare. Innan vi kom till den här fina byggnaden bakom oss, och som ni ser nu så är det lite trafikstockning, så att vi står här och väntar på att det släpper, så kan vi åka tillbaka i mörkret. Intressant i alla fall att åka till en annan stad och se på hockey. Vet inte vad jag ska säga, det är en fin arena och sådär, bra service. Emil behövde inte vänta länge på att svalka strupen. Och han meddelar även att hamburgaren höll god kvalitet. Favoritramsa då? Jag måste nog säga, vi ska vinna SM-guldet, vi är Sveriges bästa lag, vi är Djurgården, vi är Djurgården, spöa Gnaget Hammarby, vi ska vinna SM-guldet, vi är Sveriges bästa lag.